Och då har vi fått iväg Tilda Persdotter. Inga problem. Och vi har då Stina Rysselius över borgen. Hon har då inga fel inrapporterade. Utan kommer här då mot kulverten. Och över båten. Förlåt, inga problem där. Och då har vi då Stina på väg mot Koffin. Då håller vi alla tummarna här då för att det går bättre för Stina än vi har gjort för en del andra här idag. Vi ser Tilda över däckhindret och väg mot första vatten. Och vi ser också igenom träden här att vi har en ny anrivning för Stina vid Koffin. Och har också då rapporterat ett stopp för Stina Roselius och Kardinal på Koffin. Så hon är på väg mot mål här nu. Stina Roselius och Kardinal. Vi får stora väg till mål preliminärt med 20 straffpoäng på hinder. Och Tilda Persdotter är på väg ner mot häcken. Inga problem. Och då är det ju så att startnummer 116 här, du har ju fått 9:59. Det är två stycken som har utgått i hoppningen före dig, så att du har ganska lång tid på dig innan det är din tur. Och vi har också lite problem med Tilda här, så det var ju väldigt lämpligt, det är klart. Och så är det bara Tilda Persdotter som vi har ute på banan. Och hon har inga hinderfel inrapporterade. Tilda som har 63,9 straffpoäng. Och det innebär ju att även om Tilda går felfritt på tiden så har vi ändå distriktsmässa för juniorerna är Cecilia Persson och Peter. Då hon inte har möjlighet att straffa den straffpoängen. Tiden för startnummer 110 var 4:21, alltså Stina Rosenius 4:21. Det innebär inga tidslängre för ganska nära optimaltiden. Men däremot hade hon ju preliminärt ett stopp, så då får det sluta Stina på 86,8 poäng. Och det var felfritt för Tilda på Koffin. Och hon kommer nu i mål. Preliminärt.